Det är dessvärre förlust med 4-2 borta mot HV71. Rögles målskyttar var Erlen Lesund och Daniel Saar. Och efteråt tog vi ett snack med just Erlen Lesund och David Prinz för att höra hur de ser på matchen. Erlen Lesund, förlust här 4-2 mot HV71. Första tankarna efter matchen? Ja, det är väl inte det bästa vi har det här. Så vi måste hitta lite vägar hur vi kan spela bättre hockey och hur vi kan hjälpa varandra på bättre sätt. Så vi måste göra lite bättre. Vad är det du inte tycker funkar där ute för er? Det är flera saker i spelet som inte funkar just nu. Så just idag så är vi slarviga i försvarszon och tappar lite där. Och sen, det är lite misstag som vi inte brukar göra. Men det är väl en helhet också som vi måste upp i. Det känns ändå som att ni stundtals i slutet av första och lite senare i matchen ändå får komma in på dem och skapa chanser, men lyckas inte bearbeta det hela vägen. Är det en rätt analys, tycker du? Ja, det tycker jag. Vi skapar, men just nu har vi problem med att sätta ihop 60 minuter. Och i den ligan vi spelar i så måste vi spela en full hockeymatch som är bra genomförd. Så det är väl där vi måste hitta lite vägar. Du får göra mål idag. Är det en klen tröst en sån här dag, eller är det alltid kul att få trycka dit den? Ja, så det är ju kul, men det hjälper inte så mycket just nu. Mål är ju fint när man vinner, annars så är det ju bara där. Ny match redan på fredag. Är det skönt att ha en match tätt inpå som man bara kan köra vidare? Ja, det är det bästa. Vi får ladda till fredag och sen ska vi göra en bättre insats där och ja, visa lite en bättre sida av oss, tycker jag. David Prinz, det blev förlust borta mot HV71 med 4-2. Hur går första tankarna efter matchen? Nej, det är ganska frustrerat just nu, känner jag. Vi är inte riktigt där vi vill vara, såklart. Vi har inte haft så bra resultat på försäsongen. Beror på en massa anledningar, men jag tycker att vi borde kunna komma upp mer intensitet. Mer skridskoåkning, liksom ha grunderna där som vi brukar vara vårt signum och det vi är bra på. Så att vi måste försöka kommunicera mer exakt vad vi vill ut av killarna och sen får vi se till att det blir gjort, helt enkelt. Tycker du ändå att det är ett lyft framåt från tidigare matcher, eller hur ser du på kvällens match? Jo, det kan jag hålla med om. Så här kort efterhand så är det fortfarande en ganska tråkig känsla, såklart, eftersom vi har förlorat och vi vill alltid vinna. På många håll var det fortfarande bra. Vissa spelare sticker ut, men som helhet och som ett helt lag, som en grupp, så måste vi prestera bättre. Det är ju ny match redan på fredag. Är det extra skönt att ha en match redan på fredag när det blir en förlust här ikväll? Ja, absolut. Det är klart, den här matchen släpper man ju ganska snart och sen går vidare mot den matchen. Och jag tror att spelarna känner nog likadant och de är liksom taggade och vill komma igång igen och ha lite revanschsug och att de kommer se till att komma upp till den matchen och gör sitt bästa, helt enkelt. Och det kommer ju alla behöva göra, även vi coacher, så att det är ingen lagdel som är sämre än någon annan just nu, utan det är vi som en grupp, som ett lag, som ska prestera det.